Det här är Lisa som är tidningsansvarig i en butik. Här visar Lisa hur kvällstidningsaffären börjar och slutar i tidningslådan. För att leverans och retur av tidningarna ska flyta smidigt och lönsamheten maximeras. Under natten levereras tidningarna till butikens tidningslåda. På morgonen stämmer Lisa av levererat antal mot antalet på följesedeln. På kvallstidningarna.se kan hon se följesedeln och göra en leveransreklamation vid behov. Lisa plockar upp tidningarna i tidningsstället och sätter upp löpsedlarna. När dagen är slut plockar Lisa bort tidningarna och lägger huvudtidningarna och magasinen i separata buntar. Varje bunt kan innehålla tidningar från flera datum. Lisa knyter ett buntsnöre om bunten och sätter en returetikett på den översta tidningen som talar om att tidningarna kommer från Lisas butik. Det är mycket viktigt att rätt buntnummer sätts på rätt bunt. Nu är det dags att returrapportera. Lisa loggar in med sitt kundnummer och PIN-kod på www.kvallstidningarna.se. Hon går till returrapportera och fyller i buntnummer och antal tidningar vid rätt datum och buntkategori. Om en tidning av samma utgåva inte ryms i en bunt, klickar Lisa på ny bunt så hon kan rapportera resterande returer i ytterligare en bunt. Hon trycker sedan på fortsätt. Nu kan Lisa välja om hon vill spara buntarna som stängda eller öppna. Hon väljer öppna om hon vill fortsätta rapportera vid ett senare tillfälle. Eller väljer stängda om hon vill lämna bunten för retur. De stängda buntarna lägger Lisa i tidningslådan för upphämtning. Returcentralen kontrollerar buntens innehåll mot rapporten. Det är viktigt att returetiketten sitter på bunten. Stämmer innehållet görs ingen debitering för dessa tidningar. På fakturan är Lisa speciellt uppmärksam på DIF-kolumnen då den visar om det som är rapporterat inte stämmer mot kontrollen. Den dagliga cirkeln är sluten och under natten levereras nya tidningar till Lisas tidningslåda.